Henrik Andersson och jag är renskötare inom Gällivare skogssameby. Samtidigt som jag visar renskötseln fungerar i mindre grupper, alltså med mindre folk, så bygger jag upp en infrastruktur runt om med spångade leder. Så att jag kan visa hur det funkar och hur det ser ut, för att genom att visa det så kommer folk närmare renskötseln och ser hur vi lever varje dag. Det är första gången, så jag vet inte. Nej, vi har ju inte gjort så mycket. Vi har bara hållit östra kanten kolla så att det inte far österut. Och då för typ 3 dagar sedan upptäckte vi att rena började promenixa efter den här blidan som har varit. Så då har det blivit fullt pådrag, måste vi göra någonting innan de sprider ut sig renarna. Det är stenhårt om man slutar gräva helt och börjar gå efter hänglav.